Spelar det någon roll vilka skor du använder dig av när du utövar swimrun? Tillsammans med Löplabbet testar Ångaloppet 5 par skor för att ta reda på om det påverkar simningen. Vi ville ha ett test som påminner mycket om swimrun, så det blir så specifikt som möjligt. 9-9, bra Laura! Det är ju jättespännande med tanke på hur mycket tester det görs för vägegenskapen av en sko. Så det ska bli väldigt spännande att se hur det ter sig i vatten också. Ända sedan starten av Ångaloppet har vi funderat på ett skotest där man fokuserar på hur skon fungerar i vattnet istället för på land. Så nu ska vi tillsammans med vår samarbetspartner Löplabbet titta på ett antal skor och framförallt fokusera på hur de fungerar just i vattnet. Så häng på! Claes heter jag, jobbar på Löplabbet på Kungsgatan i Stockholm. Jag tänkte börja med att ställa frågan, vilka skor ni har valt för det här testet och varför? Ja, vi har valt ut lite olika typer av skor för att se hur de klarar sig då i de här förhållandena. Den första vi har valt, det är en sko från New Balance som heter Minimus Trail 10. Som är en minimalistisk barfota sko fast för terräng. Sen har vi valt en lite mer traditionell terrängsko som heter Innovate Trail Rock 245, jag tänkt för stig. Vi har valt en sko från Icebug som heter Acceleritas. Som är en väldigt stryktålig sko för obanad terräng och orientering. Sen har vi valt en sko från Asics som heter DS Racer. Som är en tävlingssko för landsvägslöpning. Och så har vi valt en mer traditionellt uppbyggd mängdträningssko som man kanske, de flesta kanske tränar i idag då. Tror du det kommer vara någon skillnad på dem? Jag tror att det kommer vara skillnad mellan de som är lite mer traditionella löparskor och de lite mer minimalistiska med tanke på att det är så mycket mer material i en mer traditionellt uppbyggd löparsko. Av era kunder får ni ofta frågor kring ifall skon är bra eller dålig i vattnet. Det finns en nyfikenhet kring att mixa löpningen med andra grenar, så absolut är det, märks det, blir det mer och mer den typen av frågor. Då har vi tagit oss till Eriksdalsbadet och Sveriges nationalarena för simidrott. Här ska vi träffa Johan Wallberg som kommer att hålla i testet. Och även två elitsimmare, Laura Lajonen och Jesper Björk, som kommer att simma med skorna. Mitt namn är Johan Wallberg och jag jobbar framförallt som simtränare och de senaste åren mycket tillsammans med Therese Alshammar. Och jag har jobbat på lite olika ställen och en hel del med tester och testverksamhet. När du fick den här förfrågan, hur tänkte du när du skulle ta fram just det här testet? Vi ville ha ett test som påminner mycket om swimrun, så det blir så specifikt som möjligt. Så vi valde att köra 400 meter steady state. Det var ju ganska låg intensitet då. Och sen så mäter vi två välkända variabler. Det ena var hjärtfrekvens och så lite mer subjektiv skattning på borgskalan. Kör vi på 40 eller? 42,3. Öka Laura. 40,7. Liten tempoökning, Eppe. 40,5. Fortsätt tryck på, Laura. 40,9. Fortsätt lite snabbare, Laura. Jag heter Laura Lajonen. Jag är 22 år gammal och jag simmar för SK Neptun och jag har tävlat typ 10 år och jag har vunnit många finska mästerskap. Ja, nej, jag har aldrig liksom simmat med skor, men jag tror det blir jättekul. 9,4. Bra Laura. Mycket bra. 130. De skorna de använder i slutet av det här testet, kan det inte vara så att det blir mer negativt för dem att simman är trött? Nej, förmodligen inte. Nu kastar vi om ordningen för dam respektive här. Och sen så är de här 400 meter, det är ingen direkt jobbig sträcka för de här två elitsimmarna som är vana att simma 15-20 000 meter om dagen. Så att vi gör ett pretest utan skor och sen gör vi ett posttest utan skor.
för att kolla om det har skett någon förändring i hjärtfrekvensen och skattningen. Kanske då beroende på att de har nyttjat annat substrat på slutet eller att temperaturen har höjts. Men nej, det såg inte ut som det hade påverkat dem någonting. Ni 7, perfekt. Puls, Borg. 39. Jesper Björk, simmat sedan jag var 4 år gammal. Simmar just nu i polisens idrottsförening. Det största är att jag har simmat Europamästerskap. Hur är dina erfarenheter med att simma med skor? Jag har aldrig testat förut. Hoppas att det går bra. Det här är ju frågan liksom. När är det cut-off? När är det tillräckligt långt så att det är värt att ta av sig skorna? Ja. Ja, just det, på alltså att du skoppar in dem i... Ja, i västen eller sätter dem mellan benen eller... Så nu ska du hem och titta på datat och så får vi se om vi har kommit fram till. Vilka skor är snabbast i vattnet? Ja, tack. Sammanställt resultatet från testet vi gjorde, och även om det inte är helt vetenskapligt test så kan vi ändå se en viss tendens då. De röda staplarna är hjärtfrekvens, och det kan man se på den här stapeln att det sträcker sig mellan 105 slag per minut upp mot 140 för båda två ungefär. Den blåa linjen avser simhastigheten och den ska vara så jämn som möjligt. Under har vi sammanställt vikten på skorna i olika förhållanden. Torra, våta och hur mycket de väger efter de har fått springa 50 meter. Vilket kan vara intressant för swimrun när man är upp och ner. Och även fast de fick simma med skorna i omvänd ordning så kan man ändå skönja en viss tendens. Och den skon som är tyngst att simma med och tyngst att springa med direkt efter är ju Nikes klassiska träningssko. Så där ser man en stor skillnad. På de andra skorna är det ganska likt. Även den här superlätta barfotaskon är det ingen större skillnad på jämfört med Innovates trailsko. En sko som utmärker sig lite extra skulle jag vilja påstå är Essex DS Racer. Som är lättast efter de har kommit upp och sprungit 50 meter, vilket kan vara ett stort plus. Det var också den skon som skattades lägst av både herr och dam. Den har också på damsidan lägst puls. Och även om den inte har lägst puls på herrsidan så ligger den ändå i den nedre delen. Anmärkningsvärt är att det är mycket, mycket lättare för en simmare att simma utan skor. Så att om simsträckan blir tillräckligt lång eller att man är extremt trött kan det vara idé att börja fundera på att ta av sig skorna. Då avslutar vi med att fråga, vilken sko hade du valt och när skulle du ta av dig skorna? Utifrån de här skorna som var med på testet hade jag nog valt att köra i Essex för... De drog var väldigt liten löpvikt efter man sprungit några meter och sen så tror jag den har högst komfort att springa i. Man springer nog snabbast med den skon. Och jag skulle nog behålla dem på tills simsträckan är över 10 minuter. Då skulle jag nog kunna fundera på om jag tränar på att ta med dem, att jag tar av med dem då. Då får vi tacka Johan för din tid och för att du har hjälpt oss med det här testet. Det var så kul så. Bra, tack.